Glendon-racet på Harabackens motorstadion, och där är de i väg, och det är Dennis Gudmundsson som har satt starten direkt. Han är jagad av 305. Jag har
sömnbergen och fick stå bägge tågen. Det är Anton Auer som i ledningen gjort så. Tona, då blir det någon helt annan. Ja, nu är de i väg. Och det är Fredrik Nilsson som har en billäng. Men Patrik Hona är på. Han är på. Det är de två dagsutrymme som är snabbast i starten. Thank you.